Jag hade liksom inte så här marshmallows kvar från Chubba Challenge. Så tänkte, vad kan man göra med dem? Det är inte gott att äta marshmallows bara rakt upp och ner. Så tänkte, kan man inte typ försöka grilla dem över plattan? Så det ska jag testa nu. Jag gillar att göra lite random saker. Platta på. Pinnar. Marshmallows. Gaffel. Platta börjar bli varm. Jag har provat att mikra marshmallows en gång. Men det blev bara liksom klet. Så det tänkte jag börja prova igen. Jag vet att jag slösar väldigt mycket energi, men det är liksom gott. Man kan inte direkt ställa ut grillen mitt i november, så det kommer nog någon hem. Eller inte. Jo, men den smälter. Fast bara halva. Där. Den är helt okej. Ja. Jag har väl testat det. Grillat marshmallows över spisen.